Tjenare, ni kanske undrar vad fredagsdrinken är denna vecka. Då ska vi göra en polsk äppelkaka i drinkväg. Till det behöver vi is, kanelstång, tropicanajuice, äpple. Och så behöver vi Zubrowska bisongräs, vodka och kanel. Vi börjar med kanelstången. Lägger i en. Såna här typ måste vi få varje vecka. Ja, det är sånt vi vill ha. Jag tycker det har varit lite tunt. Sen ska vi smaska i lite... Har du nosat på den här redan? Ja, jag öppnar den lite. Lite sådär. Kan du inte berätta hur vi kom över den här drinken? Ja, det är nog jag kört så många gånger, så vi får överlåta det. Vi kan den storyn bättre än mig. Är det så berättar Ivarsson då? Nej. Ja, det var ju en kille som hade ryggat oss på hemsidan och vunnit lite pengar på V5 i vintras. Yep. Så han kom över med en hygglig säck med pilsner och sen lite drinkmaterial. Äppeljuice. Limpan blir salig för det där. Ja, det är det bästa tänk på det. Ja. Det var helgens höjdpunkt. Den där juicen ser god ut. Den ser jävligt god ut. Tropicana, sån här dyr juice. Ja, visst. Och så ska vi ha i lite kanelpulver också. Det är mycket kanel. Men jag hoppas det smakar jävligt gott. Varmt på balkongen idag. Ja, jag vet inte vad som har hänt. 30-årsfesten har inte lagt sig. Nu är det hetta då? Ja, nu är det hetta. Hur många beteckningar blev det i helgen? Hur många beteckningar? Ja. Inga. Det var dåligt. Ja? Det var dåligt. Vi är många som är oroliga för ditt mål på 7 stycken. Alltså. Så där, veckans drink. En äppelkaka helt enkelt. Vad sparsam du var med kanelen, det ska vara så. Ja. Det ska ligga lite snyggt på toppen sen. Luktar kanelbulle. Varsågod. Det är höga förväntningar på den här. Ja, det har Jag jag. har ingen drinkpinne som vanligt. Nej, tyvärr. Det är fingret som gäller. Ja. Fan vilket långt finger. Det räcker inte ens med tredje benet för att blanda hål i det där. Nej. Jag ska smaka av och se om det är... Det är ju bara juice också. Han kunde sin sak. Han kunde sin sak på racken. Dra åt helvete, det var den godaste jag druckit på Ja, det var... Skitgod. Det var världsklass. Ja, det var det. Jag tycker vi ger en applåd också. Lite snyggt sådär. Ja, verkligen. Ja, mycket. Han har druckit en jävla kokskiten i den här veckan. Han räddar livet på. Det är inget fel på dina kompisdrinkar. Ja, det här var gott. Patrik, du ska ha en nu med sen. Det här kommer du gilla. Garanterat. Om bildkvaliteten är lite dålig så är det lite för mycket sol då. Ja, det är varmt här. Det är varmt, det är jävligt varmt. Jag fick inte spela in i kalsonger. Nej, jag tyckte det Det är var... ett seriöst program här. Det är bara Plura som håller på med sånt. Ja, eller hur? Har vi gått igenom helgen? Nej, vi måste ju tacka Christer Nilsson som är AIK-dansken kallad. Som hängde på vårt gäng i fredags och lördags. Hängde han med ditt tempo eller? Ja, det var väl snarare han som hängde med sitt egna tempo. Ja. Så det blir bra. Men jag läste att det var din bästa vecka i ditt liv på Twitter. Den här veckan? Ja. Ja, sen jag losade oskolan så är det den bästa veckan. Så spela 30 år, det är få förunnat. Ja, det är nästan bättre när man får gå på systemet, eller? Ja, ungefär. Men resultatet i den här ligan, i loppet, vad hände? Ja, men det Patrik vann ju, garanterat. Ja. Det såg vi ju. Ivarsson kom sist. Ja, dåligt. Ja, jag fattar inte. Ja, men Ivarssons största uppgift i år, det är som 4-åringarna. De sitter mot Sprintermästaren. Ja. Då är det 2 hit. Nej, det är fler hit. I alla fall i vårat lopp är det fler hit. Ivarsson, är du trött på traven? Ja, men det börjar bli bra igen. Det var några baksmällan satt in några dagar nu. Det är mycket att smälta. Ja. Visst, från en måndag då är det verkligen bra igen. Ja. Vad tar du med dig mest från helgen? Det vet inte tusan. Jag skrev ner Kemal TT för jag tyckte han var grym bra.
Ja. Nu klev han ju av på Kemal-TT, annars hade man kunnat gjort en dubbel mot Yellow-Enen, då hade man varit rik. Ja, bytte du det? Ja, Det brukar ju vara din lus. Ja, men jag körde 60 vinnare på Avant och han fick inte se dagens ljus. Har du någon Olympus-lus den här veckan? Ja, jag tror Joppe är stenklar. Jag fattar inte att jag ska kunna förlora. Nu har du alltså klivit av Avanto. Kan bli en tvilling. Spets och rygg. Kan gå. Men vad fan håller Leif Paolo med på med skriva på engelska? Vilken jävla sopa. Är du arg? Ja, men vad fan, skriv som man förstår för fan. Ja, dyra drinknoter där. Ja, herregud. Det var som våra på lördag. Men så att... Ja, du har fått mycket gratulationer på Facebook har jag hört. Ja, det vart en del. Det var lite jobbigt att svara till slut. Ja, och blomsterbud och... Blomsterbudet från Åkerigen står ju där, så det är Vad så? alla tider. Ja, hygglig bas. Ja, tycker jag. Och så fick du ju blommor av någon i fotbollslaget också. Nej, ingen kommentar. Ställde du in i garderoben och sa det här är passblommor. Ja, men de har ritat till sig. Sen var titta på dem, var lite hänga då. Ja, men jag har fixat till den. Men nu står den så fint upp så det är alla tider. Vi är lite skeptiska hur länge de där ska leva. Ja, men de kommer att hålla länge. Jag bjöd den på 2 glas vatten nu så. Jag fick en fredagsdrink också. Vi är lite kvar i fredagsdrinken eller vadå? Ja, då var det bara att pynta i. Nej, men det var bra. Bra något ogräs. Ja. Ja, det var en bra helg för dig. Och vad blir nästa uppgift då? Ja, det är sprintermässan. Nu är allt fokus där. Ja, se om det blir lika varmt som balkongen. Ja, då blir det svårt. Då får du gå näck på ström. Nej, fan. Det kommer jag inte göra någon gång. Värmen spelar ingen roll. Nej. Vad tror du om fotbollen ikväll då? Ja, jag tror det blir säkert 2-1. Det blir inte målrikt. Nej. Okej, jag får be om ursäkt att min telefon hängde förut, men jag glömde stänga av den. Förlåt. Du glömde ladda på hotellet i all hast också. Ja, det var lite kämpigt där. Det var dåligt med Twitter-inlägget. Och jag var nära att glömma drinkreceptet. Hade du bråttom det då? Ah, jag vet inte. Bra platser på Solvalla, jag vet. Men vi såg i alla fall veckans lunch. Hur fan kan man lira i RU12? Jaha. Ja. Hur funkar det? Du var rätt nöjd där. Ja, Elin var i steglag. Eller steglag. Eller inte vet. Vad säger vi om aktionen då, Ivarsson? Ja, det var ingen bra. Var det inte? Nej. Var det regnskuren som kom fredag eftermiddag? Så mycket återrop. Det är träligt. Orealistiska återrop också. Du kan inte ropa tillbaka när för nästan 700 000. Så som det ser ut idag. Man måste vara nöjd med det. Ja, då hade ju snittpriserna blivit lite putsat. Ja. Man har sålt den för 700 kanske. Ja, exakt. Nej, det måste vändas då. Det här måste fan vara en topp 5 av drink jag har gjort. Ja. Bara dra till Warszawa och dricka sen. Jag bokade in det eller? Jag sökte på skepperkaka och drink i så här situationstecken. Men den hittade inte. Nej, det här är något eget lite. Ja, men det ska den stå i lås för. Ja. Du vill skåla in här lite? Det tycker jag. Då ses vi igen nästa vecka. Ha det! Ja,